Hallå där, nu tänkte jag göra en liten update på vad min läkare sa som jag pratade med igår. Och det här klippet kan bli lite långt, så får gärna titta på ena så att du förstår. Och jag kommer smörja ansiktet medan jag pratar. Jag pratade väldigt mycket med han angående om min epilepsi som jag har hållit på kämpat med nu sedan 11 oktober förra året. Det är ingen här i Västerås som vet vad det är som har orsakat att jag fått det. Och min läkare i Uppsala, han frågade mig väldigt mycket. Typ som att, ja men har de kollat upp det här på dig? Vad är det som har gjort att du har fått det här som de har funnit i din hjärna? För de har hittat då på min vänstra hjärnhalva. Så har det samlats lite mer vätska än vad det ska vara. Och att det är det som har gjort att det är ett extra tryck just på den punkten. Någonstans här bak. Och det är då det trycket som utlöser anfallen. Men det är ingen som har velat liksom gå djupare och kolla varför jag har fått det här trycket. Och sen så har de ju också sagt att det kan vara så att vätskan som är här i hjärnan som samlas, att den inte dränerar ner ordentligt till buken och att man då kan behöva sätta in en shunt. Det är som en liten slang då som ska dränera ut det där så att det inte samlas. Så att nu ska min läkare i Uppsala, han ska rådfråga dem här i Västerås och kolla upp vidare om de har funnit något som svar rakt av. För han vill liksom att man fördjupar sig lite mer i det här. Och jag har ju frågat de här hemma att varför de tror att det här har kommit upp. Men det är ingen som vet. Och jag vill gärna veta det jag med. Men det är som att de, det är så att ja men nu har du det och då är det så, punkt slut. Det är inget man kan göra mer åt det. Men jag är sådär, jag vill veta varför. Och sen så tyckte min läkare också att det är bra att kolla upp det här med andningen som jag har haft väldigt jobbigt med när jag får så här tryck över bröstet. Sköterskan på den här avdelningen som jag har kontakt med gällande epilepsin, hon antyder ju att jag är deprimerad och behöver gå och prata med någon. Men det är jag inte, kan jag säga. Men jag har ju märkt av att jag klarar inte av när det blir höga diskussioner och man blir som ifrågasatt då det blir fråga på fråga på fråga. Det klarar jag inte av. Så han skulle kolla det också så att man kollar upp det, alltså andningen. Och jag vill kolla upp lungorna också så att det verkar bra och som det ska. Och sen skulle jag även få en röntgen på mitt högra lårben som jag haft jätteont i länge. Men det har ju gått över nu. Men han vill ändå att man kollar upp det med. Så jag kände att det är lika bra att göra allt på en gång. Så att man liksom gör en dubbelkoll typ på hela mig. För det skadar ju inte, tänker jag. Så det var väl det vi kom fram till igår. Så jag tycker det är bra att prata med någon läkare som förstår min funktionsnedsättning. För han är professor på just det. Men det känns bra också att det var någon mer som liksom ville veta vad som orsakar allting som har hänt mig de senaste 6 månaderna. För jag litar inte på någon just nu inom vården, speciellt inte i Västerås. Tyvärr. Men så blir det när man har varit med om mycket och inte blir trodd på eller när folk inte lyssnar på en. Men det är så här jag har det i mitt liv. Jag måste hela tiden kämpa och strida emot och motbevisa.